Säg så. Så. Ja, jag kör. Okej, hej. Idag så filmar jag på min brorsas kanal. Hela. Jag har ingen kanal. Så det är den här stora klassen. Köpte mina föräldrar. När de hamnade. Men den här klassen behöver man 2. Kan jag lägga av? Okej, så. Det står vad den här är gjord av. Kanske inte något som jag är allergisk mot. Vänta. Apelsin. Choklad. Jag är inte allergisk mot apelsin. Jag är inte allergisk mot choklad. Sluta zooma, jag vet att du zoomar. Okej. Jag är inte allergisk mot apelsin. Jag är inte allergisk mot choklad. Så jag ska äta så mycket jag kan. Så jag bara börjar snart med det. Jag får smaka lite. Ja. Det är gott. Vadå? Ja, kom igen. Så. Jag tycker. Och fast så här. Ja, bara gör. Kör. Så jag är beredd nu. Och jag hade vicka. Fall om jag kräks. Jag vet inte vad. Sorry. Så, nu tycker jag bara börja sådär. Vilka smaka? Oh my god. She ate the ice cream. What the heck? Ate you the ice cream. Ate the ice cream. You want to eat the ice cream. You want to eat the ice cream. Hur tror ni hur mycket jag kommer kunna äta det? Ja, jag vet inte, säkert 0. Japp, 0. Kör bara. Zooma ut! Jag zoomar inte. Inga pauser. Jag äter inte. Vänta lite, jag glömde säga. Idag så hade jag tänkt Idag så hade jag tänkt äta en sportläsk challenge. Så svider det med det. Nu kan jag börja. Jag glömde säga det på början så. Ät en till god bit.